Visste du att det finns kvinnor i Europa som inte har rätt till sin kropp? De räknar med dig den 9 juni. Du kan rösta för Liberalerna, ett parti som kommer se till att ta strid för kvinnors rättigheter och grundlagsskydda aborten. Rösta den 9 juni för ett starkare Europa för kvinnor.